Då vill jag hälsa er alla varmt och hjärtligt välkomna till Sankta Katarinas stiftelsen. Och jättesnällt om ni stänger av alla mobiltelefoner. Välkomna till en ny termin, till vårterminen på Sankta Katarinas stiftelsen. Och ett späckat och förhoppningsvis för er intressant program. Jag heter Michael Bjerkhagen och är direktör på Katarinas stiftelsen sedan 1 juli. Hör ni mig alla? Ja! Så bra! Innan jag går in på kvällens program så vill jag dels puffa för några programpunkter. På måndag den 3 februari så har vi en samtalskväll i serien Måndagsklubben klockan 19. Under frågeställningen Kanske alla har rätt eller fel om religionsmöten och sanningsanspråk. Då kommer Eskil Frank som är överintendent för Forum för levande historia och docent i teologi. Stefan Gustafsson, generalsekreterare för Svenska Evangeliska Alliansen. Och Ulf Jonsson, teologiprofessor, jesuitpater och chefredaktör för kulturtidskriften Signum. Och för ett samtal om religionsmöten och sanningsanspråk. Så varmt välkomna till den. Sen vill jag också puffa för våra samtalsluncher för kvinnor. Och då kan man fortfarande anmäla sig till den 12 februari. Då är det Alice Bah Kunke som är generaldirektör för Ungdomsstyrelsen. Före detta programledare som kommer. Och onsdagsluncherna är mellan 11.30 till 13.00. Det går alltså att anmäla sig till vår värdinna innan man lämnar lokalen eller via e-post. Sen vill jag också berätta att Katarinas stiftelsen kommer att lämna sina lokaler 1 juli. Vi har bott lite för dyrt. Det är ganska dyrt att hyra här. Vi har trivts väldigt bra. Vi söker en annan lösning. Vi kommer att finnas kvar. Det kan jag, känns som jag åtminstone kan garantera. Vi kommer att finnas kvar i innerstaden. Men vi kommer inte efter 1 juli att finnas på Sturegatan 54. För det har vi inte råd med. Så fortsätt och stöd oss genom att ni kommer till våra samtalskvällar också i fortsättningen. Och man kan också stödja oss via autogiro och via postgiro. Eller ni hittar postgirot också i programmen som jag hoppas ni alla fått. Välkomna! Till kvällens ämne. Var fjärde undersköterska har lämnat sin tjänst de senaste 20 åren. Det går ut över omvårdnaden av patienterna och det hotar även patientsäkerheten. Det var en av huvudnyheterna under den gångna veckan. Kanske flera av er läste det som stod i Svenska Dagbladet häromdagen. Men nästan dagligen så har det de senaste åren rapporterats om överfulla akutmottagningar, långa vårdköer, överbelastad förlossningsvård, personal som inte hinner gå på toaletten. Statistik från Sveriges kommuner och landsting, SKL, har bekräftat att alla landets regioner och landsting brottas med överbeläggningar på sjukhus. Och att man ofta tvingas lägga in svårt sjuka patienter på avdelningar specialiserade på andra sjukdomar än det som patienterna lider av. Platsbristen leder ofta till kaotiska miljöer på sjukhusens akutmottagningar som inte kan placera patienter som behöver läggas in. Vilket i sin tur leder till betydande problem för såväl patientsäkerhet som arbetsmiljö. Vad beror den svenska sjukvårdens kris på? Kan man tala om en kris för den svenska sjukvården? Vilket eller vilka botemedel krävs? Vad kan och vad vill våra politiker göra? Välkomna till en kväll kring den brännande frågan sjukvård i kris på grund av politik? Frågetecken. Och jag säger välkommen till PC Jersild, författare, läkare och medlem av Kungliga Vetenskapsakademin. Nina Renqvist,
läkare, chef för SBU, Kunskapscentrum för hälso- och sjukvården. Och Erna Möller, professor emerita i klinisk immunologi. Och en varm applåd för våra inledare. PC Gershild, varsågod. Tack så mycket. Hör ni vad jag säger? Ja. Sjukvård i kris på grund av politik heter det här. Och jag tänkte börja lite grann med vad det är som styr sjukvården. Och det första som man kan ta fram, det är ju den ekonomiska utvecklingen, om man är ett i-land eller ett u-land. Och Sverige är ju utan tvekan ett i-land och ska jämföras med andra i-länder. Vi lägger ner 9,2% av vår bruttonationalinkomst på sjukvården. Och då kan man ju fråga sig om det är mycket eller lite. Och i allmänhet så hör man att det är alldeles för mycket. Det är så hemskt många miljarder. Det är det faktiskt inte. Utan Sverige ligger ungefär i mitten i den grupp som man bör jämföra Sverige med. Så att det första man kan säga om Sverige och sjukvård är att vi lägger ner för lite pengar på sjukvården. Det andra är då vilket mål som sjukvården har. Och då är det ju så här att det bestämmer riksdagen. Riksdagen skriver lagar och beställer utredningar. Och det finns då en sjukvårdslag som säger att sjukvård ska ges efter behov. Och att den ska vara jämlik. Och att den ska vara skattefinansierad. Och att den helst ska vara kostnadseffektiv. Sen finns det dessutom en prioriteringsutredning som beskriver vilka sjukdomar som man ska ta före innan man tar några andra sjukdomar. Att det är de akuta allvarliga sjukdomarna, det är cancer, operationer och vård i livets slutskede inte minst som är högprioriterat. Vad är då behov? Ja, man måste skilja på behov och efterfrågan när det gäller sjukvård. Efterfrågan är sånt som folk vill ha. Men folk kan ju ibland vilja ha saker som sjukvården inte ställer upp på. Så att behov, det är alltså den efterfrågan som är prövad av professionen, av vården och som anses vara adekvat. Det tredje som styr sjukvården, det är demografin. Alltså hur befolkningssammansättningen, hur framförallt hur många äldre som det finns i befolkningen. Det är så här att det är det första och det sista levnadsåret i livet som är de riktigt resurskrävande. Och vi är ganska bra på det här första levnadsåren. Vi har den kanske lägsta spädbarnsdödligheten i världen. Medan jag menar att vi är väldigt dåliga i den andra änden och inte satsar tillräckligt mycket på oss äldre. Sen är det också den tekniska utvecklingen som styr vården förstås. Och det är inte bara nya mediciner utan det är nya apparater och till exempel att man kan söva allt äldre människor så att de kan opereras. Och det finns en rad faktorer. Men det här är fyra viktiga faktorer. Då kan man ju fråga sig, det här låter ju ganska bra då. Och alla politiker är i stort sett eniga om det här i riksdagen. Om behov och jämlikhet och skattefinansiering. Varför är det inte så då? Och då kan man tala om medvetna avsteg från den här målsättningen. Och det första det handlar om det här att vi har en indelning i stat, landsting och kommun. Så att politikerna i riksdagen sitter och bestämmer en sak eller lovar en sak. Och sen sitter deras partikamrater ute i landsting och kommuner och gör precis tvärtom. Riksdagen säger att vi behöver många äldrevårdsplatser. Och så sitter man ute lokalt och lägger ner äldrevårdsplatsen. Så här, det skulle jag säga att det är kanske den viktigaste motsättningen. Förutom det här med att man inte allokerar tillräckligt med pengar till sjukvården. Sen så finns det en prioriteringsutredning som jag nämnde nyss. Och den talar om vilka sjukdomar vi ska prioritera. Gör man det då? Ja, så där. Va? Det är också så att politikerna gärna hoppar in och lägger pengar på någonting som är populärt eller som det finns ett politiskt tryck för. Och då går de ifrån den här prioriteringsordningen som de en gång har varit överens om. Och vi har också det här med gemensam finansiering. Det har naturligtvis också med att göra vem som ska driva sjukvården. Om det ska vara en offentlig huvudman, om det ska vara privatiserat.
om det ska vara rikskapitalister som ska få vara med och så vidare. Och där är politikerna, tycker jag, inte alltid på alerten. Men det här är sånt som är lätt att se och som politikerna borde se. Sen finns det omedvetna avvikelser från de här stora målen. Och det är de som är förment neutrala, värdeneutrala. Och det är framförallt då hur man styr och organiserar vården. Och det har vi ju haft, Atje Zaremba skrev en bok och hade några artiklar i DN här för förra året där han pekade på just ett sånt här administrativt styrsystem. Som tar väldigt mycket tid och som är då konstruerat av ekonomer som inte har någon erfarenhet av sjukvården som sådan. Och de här systemen, det är inte bara då det här som han skriver om, utan det finns också DRG-system och det finns IT-system och sånt. Och de där som man tror är neutrala och icke, så att säga, inte värdestyrda, de blir i praktiken värdestyrande. Därför att de favoriserar till exempel nybesök på vårdcentralerna istället för återbesök, och de favoriserar de korta besöken framför de långa besöken. Och det där finns en massa exempel på. Och det måste man också, alltså, så här, väga in i det här när man pratar om sjukvård och politik, att det finns en massa lurigheter i det här som politikerna inte har hållit reda på. Sen finns det då några sorgebarn i det här systemet, och det är då framför allt det här med att ta hand om äldre människor, va? Både när det gäller sjukvård och omvårdnad. Och det andra stora sorgebarnet är psykiatrin, som drar väldigt mycket pengar. Jag satt i en utredning på Vetenskapsakademin för ett par år sedan. Vi kom fram till att psykiatrin kostar mellan 75 och 90 miljarder om året. Utan att någon egentligen vet vad vi får för de pengarna. Hur kan det då ha blivit så här? Jo, jag menar att det beror på att det är väldigt få, framförallt politiker, som har någon riktig överblick över hela det här området. Utan man har liksom bara överblick över vissa delar av det. Samtidigt som det sker en lång rad olika förändringar, privatiseringar, centraliseringar, ny teknik, nya budgetsystem och också att man har minskat antalet sjukhussängar väldigt kraftigt i Sverige. Vi har gått från att ha legat i toppen till att ligga i botten. Och det här kan på ett sätt och vis vara bra, men det är inte bra, tycker jag, när det gäller äldre människor som faktiskt inte mår bra av att bli utsparkade från akutsjukhuset efter ett par, tre dagar. Tack så mycket. Då ska jag fortsätta. Jag har delvis samma ingångar med lite kanske någon annan tolkning på och lite annan bedömning än vad PC har. Jag tror att jag kom hit därför att jag skrev en liten blogg som slutade med att lite kall skadar inte, eller det var rubriken. Och den kom väl egentligen till därför att vi började diskutera om individualismen och hur samhället utvecklades och hur påverkar det vården. Och det här är ju ett mycket längre förlopp egentligen som Per beskriver. Men alltså, så jag har jobbat då som överdirektör, jag är läkare egentligen från början, men jag har också varit i Socialstyrelsen och nu på SBU, så att jag är väl en äkta byråkrat då egentligen. Och då får man gå igenom de här dokumenten, och då är det ju ändå så att hälso- och sjukvårdslagen, den säger ju bland annat det som du sa, men den säger ju också det att vad vården är till för, den är till för att skapa hälsa. Det, man glömmer ofta det, man säger att man hoppar över det här steget som om det vore, ja, antingen för att man inte tror att det går eller också för att man tycker de andra grejerna är viktigare. Men det har i sin tur spelat roll då för hur man förväntar på vården. Dels det här med att den ska vara jämlik, men också därför att den ska åstadkomma resultat. Och då måste man ju kunna visa upp det, och då är det faktiskt så att även om vi ligger mitt i när det gäller antalet pengar som spenderas på sjukvården, så har vi väldigt bra resultat i Sverige på gruppnivå.
när det gäller alltså medicinska resultat, utfall. Däremot ligger vi risigt till när det handlar om bemötande och hur man ser på folk. Och det finns en massa saker, det finns ju hur mycket vittnesbörd som helst att det inte funkar i kontakterna. Men de medicinska resultaten går än så länge inte att snacka bort, det, så det är det nog. Och när man kommer då till, och sen är ju då, har vi då en lagstiftning som är annan, en skyldighetslagstiftning som det heter. Det vill säga landstingen är skyldiga att ge så bra vård som är möjlig. Och läkarna, sjuksköterskorna, alla som jobbar är skyldiga att göra så gott de kan inom de ramar som finns. Och det där glömmer man också bort ibland, att man har en sån lagstiftning. Som ju egentligen ger utrymme för en kreativitet och ett utrymme för att man faktiskt hittar på det som är så att det blir anpassat för patienten. För det står ju också i hälso- och sjukvårdslagen, ska vara anpassad efter de individuella förhållandena som ligger. Och sen finns den här prioriteringsutredningen, och där kan man väl säga att den blev ju egentligen, den blev klubbades igenom i riksdagen, men sen blev det inte mycket mer att snacka omkring det. Utan man tog aldrig upp, vad betyder det här egentligen? Människovärdesprincipen, ja det håller man väl i princip med om, att var och en ska ha, att bemötas och har samma värde. Men nästa princip, behovssolidaritetsprincipen, ja de med stora behov ska ha företräde. Men andra ledet, solidaritetsprincipen, vi som inte har så mycket behov, vi ska faktiskt backa lite. Den delen har vi inte riktigt tagit hand om. Och sen kommer då, efter det så kommer då kostnadseffektivitetsprincipen. Så att det finns mycket som inte har egentligen som vi inte har diskuterat och som inte bottnat egentligen i. Och vårdens medarbetare inte varit med heller i den änden. Sen tror jag väl i och för sig då att förväntningarna är väldigt stora på vården. Jag är så pass gammal så att jag kommer faktiskt ihåg att när vi började så var det inte så himla mycket man kunde erbjuda egentligen. När det gäller att påverka prognoserna, så att faktiskt kunna, utan då var det mycket hippokratiska illa. Alltid trösta, ofta lindra, sällan bota. Nu är det ju nästan tvärtom. Eller framförallt har det blivit tvärtom lite grann. Man tröstar inte så himla bra längre. Och då finns det nu ett antal sätt att ta reda på vad det är som funkar och vad som inte funkar i vården. Och det är det som SBU, den här myndigheten som jag är ordförande i, sysslar med. Och då kommer det fram att det finns ganska mycket som inte är studerat. Det kommer fram ganska mycket som används som inte har någon effekt. Som kostar pengar, som skulle kunna användas på ett bättre sätt. Och det finns sånt som används för att det är riktigt farligt, fast det är riktigt farligt och som ändå kostar pengar. Och man har räknat ut att minst 12% är rena felåtgärder i vården. Och skulle man låta bli att göra de där felåtgärderna så skulle man ju få ganska många miljarder bara med den enda. Så att alltså att ösa på mer med mera pengar, jag är inte himla säker på att det är rätt sätt, utan jag tror faktiskt att man måste försöka få skärpa ambitionen hos de som jobbar. Att de som jobbar faktiskt förstår att de har en skyldighet att göra så gott de kan, att var och en ska ta sitt eget ansvar, att man inte ser till sitt eget bästa när man håller på med vården eller som klinikchef, att det är bara den här enheten som ska gå ihop, utan tvärtom. Alltså, har man brutit höften så ska vårdprocessen fungera hela vägen till dess att man kommer hem och kan klara sig själv igen. Och där fallerar det ju hela tiden i de här bitarna. Och det är ingen som riktigt, och där kan man ju säga att där har politikerna, det är ju politikernas fel, för de har faktiskt inte förmågan att kunna ställa de kraven så att det är patientens eller den som har varit i vården, att det är hur det går för den som ska ersättas och inte hur många gånger vederbörande har varit där. Så där kan jag hålla med om att det funkar faktiskt inte. Sen kan man ju då diskutera om det här överhuvudtaget går att styra politiskt. Ja, på något sätt måste vi göra det med liksom övergripande mål, med de här värdemål att alla ska behandlas på ett sätt som motsvarar deras behov. Men sen när de lägger sig i och småpetar i detaljer och framförallt lägger sig i hur vården ska skötas, då funkar det inte, för de har inte den
kompetensen helt enkelt. Men å andra sidan har många i vården abdikerat och inte heller sagt att vi tar det här ansvaret. Så att det är faktiskt bådas fel skulle jag vilja påstå. Men jag tror ändå att det kan gå. Det, tack vare sådana här böcker, det finns en insikt, det finns något som kallas för läkaruppropet. Sen finns det en del som säger att det kallas för läkarupproret, men det är faktiskt så att det är uppropet. Och det går ut på att man faktiskt ska ändra sig, gå tillbaka lite grann till det lite gammaldags, att man faktiskt har ett uppgift som inte är till för mig, utan är till för de som söker mina tjänster. Så att det rör på sig, det skulle jag vilja påstå. Och också att man har en insikt om, det var en del utav vården som tyckte att det här med riktlinjer eller det här med evidensbaserad vård, det här med att man sa att vissa saker ska utmösas därför de inte funkar. Det ska inte folk lägga sig i och de har fel och de förstår inte värdet och sådär. Det börjar nu balanseras också så att man inte har den här polariseringen mellan de som säger att man är så att säga evidensfundamentalistisk och inte i värde, inte sitt i värdegrunden. Vi som håller på med det här med evidens, vi har ju alltid sagt att det är tre saker. Det är, finns det vetenskapligt underlag? Är det anpassat efter den individ som vi har framför oss? Och är det anpassat efter det som vi i det system som vi är? Man kan ju till exempel inte erbjuda någonting som man inte har kompetens att göra. Så att det måste finnas, grejerna måste finnas där och kompetensen måste finnas där. Och det där blir man ibland beskyld för. Men som sagt, min point är att jag tror att man måste skruva på alltså ambition, alltså de här inre värdena i vården. Och läkarna där måste faktiskt göra som de här i uppropet säger. Måste börja ta sitt ansvar lite mera. Tack Nina och tidigare också PC och nu Anna Möller. När man läser den här boken och när man läser de artiklar som vi översätter så, så tror man att allting går åt pipan i sjukvården och de flesta är missnöjda. Och min känsla är att allting har blivit mycket bättre och väldigt många gör så gott de kan. Och ambitionen hos de som jobbar i vården att göra ett gott jobb tror jag är fantastiskt hög. Men det som Maciej Sarenberg skriver att har man inte möjlighet att utvärdera kvaliteten i vården, man väljer att utvärdera det som är enkelt att utvärdera, då är det naturligtvis ett stort bekymmer, för det enda som är viktigt är att vi på bästa sätt och med hög kvalitet både försöker bota och lindra patienters sjukdomar. Min första kontakt med sjukvården var när jag var biträde på ett laboratorium och fick min lön av klinikföreståndarinnan i ett kuvert i kontanter och kronor och ören. Och när man ville köpa någonting i någon utrustning så gick man till den enda personen på Serafimerlasarettet som var administratör, nämligen en intendent. Och så bestämde han om man fick köpa sitt mikroskop eller inte. Det var betydligt lättare på den tiden och jag har som sagt varit lätt sedan dess. Och större delen av mitt liv i det som Per kallade Babels hus, nämligen Huddinge sjukhus numera, Karolinska universitetssjukhuset på Huddinge, varför de bytte namn och slog ihop sjukhusen, har jag ingen aning om vem som hade tänkt först. Det jag skulle vilja säga det är att mitt intryck av det som var vården i början på 60-talet när jag blev färdig läkare, det var att patienter låg väldigt länge på avdelningarna. Utredningarna tog en väldigt tid, man tog en undersökning ena dagen och sen kollade man om man skulle göra någonting nästa dag. Utredningar för högt blodtryck eller diabetes skulle ta veckor och månader. Nu ska allting vara väldigt effektivt. Men det var lite man kunde göra då. När jag tänker efter. Och det som jag inte kan glömma. Det är till exempel unga patienter som hade, som jag såg, kronisk njursvikt. Det vill säga fick urinförgiftning. Och som dog i fruktansvärda plågor. Och oerhört klåda till exempel. Och sen kom då möjligheten att man skulle kunna behandla med det vi kallar kronisk dialys. Vet du vad det handlar om? Och på den tiden så var det så att man fick välja ut någon patient för behandling som skulle vara ung, välutbildad och gärna familjeförsörjare.
Och nu tar vi det för självklart att alla som har en kronisk njursvikt antingen blir transplanterade, får ett nytt organ eller blir behandlade i kronisk dialys på sjukhus eller hemma. Det är fantastiskt vad som har hänt under de här åren. Och något år så jobbade jag också på en barnavdelning på kronprinsessan Lovisa där barnen med leukemi dog. Det gör de inte idag. De flesta överlever. Vi får inte glömma det. Men när transplantationerna kom som jag har varit väldigt involverad i så kallade man det för lyxsjukvård. Stora affischer och löpsedlar. Och då tänkte man faktiskt inte på att transplanterade patienter hade högre livskvalitet och de kostade mindre än patienter som behandlades i kronisk dialys. Så det är de här konsekvenserna av förändringar som man hela tiden måste tänka. Och just att tänka hälsoekonomiskt. Det var en av er som nämnde prioritering, tror jag, du Nina. Därför det är någonting som jag har funderat väldigt mycket över idag när det finns många effektiva behandlingar. Till exempel för cancer. Jag har hört talas om att i vissa landsting får man då behandling med de nya, lite mer avancerade medicinerna. I andra är det inte tillgängligt. Förr i tiden var det så att en cancer var en obotlig sjukdom. Och i vissa fall är det kanske fortfarande så. Men den livskvalitet och kanske förlängning av livet som man kan ge, den finns i många fall. Men vad får det kosta? De här medicinerna kan kosta mellan 50 och 100 000 kronor om året. Så det är faktiskt en prioriteringsfråga. Och det är tillbaka till det som du pratade om, Per. Vård i livets början och livets slut. Och vad jag skulle vilja är att man väldigt noggrant funderade över prioriteringar och ser till att de gamla och sjuka får ett värdigt slut och slipper ligga i sin egen träck. Det tycker jag är förfärligt att läsa om. Nu ska jag bara kort vilja berätta någonting om erfarenheten som jag har varit med om när det gäller att man inte behöver tänka på pengar, man gör så gott man kan och liksom möjligheterna de som fanns, de kunde utnyttjas. Och då skulle jag säga att jag har funnits på ett universitetssjukhus, det kanske har varit lite speciellt. Men sen kom då, jag har jobbat på ett laboratorium och där försökte vi se till att läkare inte behövde betala för prover, att de inte schablonmässigt fyllde i att man ville ta alla prover som fanns, utan vi försökte och se till att man gjorde det som var adekvat och rimligt och delta i den här vården. Men sen kommer det systemet att vi också skulle ut på marknaden. Privata laboratorier öppnade. Inom de olika delarna av landstingen så kom det så kallade beställarstyrelser som tittade på hur det demografiska underlaget såg ut i den delen av landstinget. Och så beställde man ett visst antal operationer eller man bestämde att så många patienter skulle man kunna behandla per år. Det började upptäcktes plötsligt att det kunde vara på en ortopedisk avdelning i oktober så var pengarna slut. Det fanns inte pengar för flera höftledsoperationer. Läkarna var i tjänst, sjuksköterskorna var i tjänst. Operationssalarna stod tomma och då undrar man, var det vettigt? Nu har vi det nya systemet som vi är säkra på att vi kommer tillbaka till. Men vad jag skulle vilja säga också, den här perioden så ledde jag i en position där plötsligt de som bestämde inte var de som var de som hade brukat bestämma om vården eller göra det bästa. Utan plötsligt så var det staben. På så här stort sjukhus var det alltid fråga om staben och vilka är staben eller ledningsgruppen. Och när de började tala om oss som de på golvet, då tyckte jag det var oerhört trist. Och jag ville så gärna att de skulle ägna någon tid åt att komma ner och titta hur vi hade det. Det hände faktiskt att en sjukhusdirektör, några av dem vi hade från början var jättebra förresten. Men det hände att någon annan gick liksom igenom laboratoriet och sa, jaha, här är full fart. Och då är alltså, jag har varit på ett laboratorium, det finns kollegor här, som har haft öppet dygnet runt, sommar och vinter. Och inte haft då samma möjligheter att som jag säger, skrapa grädden av tårtan som man har haft i på de privata laboratorierna. Och just det här att man på ett universitet har, och det kan vi återkomma till, jag vet Nina är stort, väldigt intresserad av detta. Sysslar man inte med utveckling, utvärderar man inte nya metoder, leder man inte utvecklingen framåt, så kommer vi ingenstans. Och framförallt, det kommer aldrig någonsin
och kunna utvärdera kvalitet om vi inte har tid att göra det. Och att läkarna blir engagerade att också vara med och tänka på det. Men vad skulle jag säga då? De allra flesta, trots alla skrämselhistorier, så är de flesta som jag har träffat i vården engagerade, intresserade, nöjda med sitt arbete som de får genomföra och vill inget hellre än att hjälpa patienterna. Att hjälpa till att bota, men att åtminstone lindra. Så låt oss inte glömma, förrän vi fortsätter diskussionen, att väldigt, väldigt många patienter i Sverige har anledning att vara oerhört nöjda med den vård de får. Tack så mycket. Tack Anna. Nu är det Per. Jo, jag skulle vilja prata lite mer om det här med totalkostnaden på sjukvården som då är 9,2% av BNP. Och det är naturligtvis så att det finns rationaliseringsmöjligheter och besparingar lite varstans i vården. Va? Men det finns det i alla stora system. Och det finns inget stort system, antingen det är försvaret eller Svenska kyrkan eller vad det än är, som inte har luft på sina ställen. Va? Och frågan är hur mycket av den där luften som man kan pressa ut innan det blir kontraproduktivt. Så jag tror visst att man kan bespara en del. Men eftersom det är lönerna som är den stora kostnaden i vården och landsting och kommunerna sitter och drar in tjänster, så är det väl ganska givet att om man hade pengar till de här lönerna och inte minst att man kunde höja lönerna för de här sjuksköterskorna som inte längre kanske vill jobba som barnmorskor eller de vill inte jobba i någon specialfack eller så, för de tycker att lönen är för låg. Därför att vårdyrken är ett lågstatusyrke på många sätt och vis. Och ett sätt att komma till rätta med det är faktiskt att höja lönerna. Tack Per. Ni andra flikar in när ni vill. Okej. Jag håller med Anna, det händer väldigt mycket som är faktiskt riktigt bra. Det är bland annat det att man kan följa kvaliteten. Man börjar i alla fall kunna bestämma sig för vad är syftet med vården, vad är det som är kvalitet. Men det har varit ganska jobbigt att ta fram de måtten som är då något som man inte kan stacka bort. Och också få det acceptans för det i vården. För att tyvärr är det ju så då att om man följer man kvaliteten, så kommer man ju finna att det är några som är bättre än andra. Eller några är sämre än andra. Och det är ju inte så himla kul. Och då vill man på något sätt förklara bort det där med till exempel patientmix. Och så, istället för att säga, vad gör de? Om vi tar universitetssjukhuset till exempel. Så kan man säga att Karolinska sjukhuset ligger då bland dem sämst till när det gäller utfallsmål. Måtten. Istället för att säga hur gör de då i Malmö eller Lund eller Uppsala för att det ska vara bra, och som inte vi gör, så säger man vad är det för fel på det här måttet, och så börjar man grotta runt och ägna massa tid åt det, och då blir jag faktiskt lite bekymrad. Men man kan också säga att samtidigt så finns det andra bra exempel, men där faktiskt de här kvalitetsuppföljningarna har varit med och lett utvecklingen på hjärtsidan till exempel. Där man då med hjärtinfarktregistret kunde då få till att vissa saker som man gjorde i vården var inte alls något vidare värst bra. De tog man bort och så förbättrades överlevnaden väldigt dramatiskt. Och det finns en massa sådana exempel. Och det är också ett sånt där område där, för när jag började så var det ju ändå så att när man gick på hjärtavdelningarna så man på morgonen där så undrar man vilka som fanns kvar i levande livet. Eftersom dödligheten var ju mer än 50%. Och nu är det nästan så att folk inte liksom märker att de har haft hjärtinfarkt. I princip att man fixar till någonstans. Jag håller med om att det här med att det... det finns ju en del enkla... Alltså på något sätt har man gjort enkla lösningar. För att hela det här åtstramningen, den började väl kanske då i slutet på 80-talet eller 90-talet. När ekonomin gick ner och man var tvungen att spara. Och då gjorde man, tror jag, en massa felbedömningar. Man drog ner på undersköterskor och vårdbiträden. Istället för att göra det liksom jämnt av. Därför att man sa så här, de här med högre kompetens, de kan sköta de här jobben, eller de här åtgärderna som de med lägre kompetens har. En sjuksköterska kan också diska, om vi säger så.
Men det är klart, hon vill ju inte diska. Och doktorn vill inte heller bädda sängen. Så att det blir inte gjort. Va? Och det, istället för att man då återigen skulle ha sett till helheten. Då var det vissa fack som var starkare än andra som fick genomföra. Och då var det ingen som kunde stå emot det. Så att det är alltid lätt att se i retrospektroskopet, som det heter, att man kan se vad som man skulle ha gjort. Men på något sätt måste man väl ändå kanske säga det, så man inte gör om det ytterligare en gång. Och sen, alltså det här med, jag tycker ändå att man måste våga tala om det här med prioriteringar. Hur mycket ska man satsa på ett spädbarn? Om det spädbarnet kan bli riktigt bra. Alltså om man förväntar sig då att man verkligen botar det här spädbarnet. Så att det blir som en, ja, vem som helst. Det är klart att man måste kunna satsa mycket mer pengar då. Än om man har ett mer begränsat tid på kvar utav livet egentligen. Och det var ju det han, hälsoekonomins fader Alan Williams. Han menade på då att man skulle på något, inte liksom stenhårt. Men på något sätt ändå för att föra den här diskussionen. Så kunde man räkna ut hur mycket kan man tänka sig att ett land som har den ekonomin som vi har i Sverige ungefär. Och hur mycket kan man då tänka sig att man är beredd att satsa på ett återstående, ett extra liv. Life year save som det heter. Och då, som vanligt så var det ganska liksom lösa beräkningar. Det finns ju ingen hårda fakta i detta, men man kommer ner till, hur man vrider på det, så är det fler som kommer ner till samma siffra. Och den ligger på 500 000 per år av extra liv. Och det är så det här nämnden för TLV som den heter, den här som läkemedel och så. Och jag vet inte om det är rätt, men på något sätt så är det i alla fall ett sätt att börja den här diskussionen. Och för att det är ändå så att behovssolidaritetsprincipen kräver trots allt att några måste avstå. Och då är det meningen att det ska vara rätt personer som avstår, bara för att man skriker högst så ska man ha, utan det är de som verkligen behöver mest som ska få. Så där finns det väl en del att göra. Men det är klart att när jag började, när Serafen lades ner, jag jobbade där tills den lades ner. Ja, men. Ja. och sen blev några flyttade till Huddinge och några flyttade till Danderyd. Och jag flyttade till Danderyd och där hade vi en, alltså där var det ju då, alltså det här var 1980. Och vi tog dit politikerna, eller vi försökte få dit politikerna för just för överbeläggningarnas skull. Hela intagningsavdelningen var ju som enda stor rangerbarngård. Man skulle köra de här sängarna för att få plats med dem i korridorerna. Så att det här är inte något helt nytt. Tack Nina, nu var det först Anna och sen Per. En kort kommentar till vad... Tala i micken, Anna. En kort kommentar till det som Nina sa. Vi hade den här diskussionen för en tid sedan. Ett barn med en svår sjukdom som man eventuellt skulle kunna behandla i en framtid. Och där vården kostade 1 miljon om året. Visst var det några som tyckte att det var mycket. 500 000 hade jag, kan förstå siffran. Vad jag skulle vilja säga också, det är att väldigt mycket skulle kunna göras så mycket bättre än vad det har gjort. Tänkte själv på detta stora fina Babelshus där mottagningsrummen inte hade några väntande patienter på eftermiddagarna och där röntgenavdelningen hade flera MR-apparater som inte användes över helgen eller på kvällarna, och en amerikansk besökare som jobbar i Boston, hon sa att det här är inte möjligt, att det är så ineffektivt, samtidigt som akutmottagningarna var överfulla med patienter och dessutom var ont om platser på sjukhusen. Så visst har det funnits möjligheter under alla år för någon som har varit klok nog att tänka på rätt sätt att göra någon slags effektiviserad vård som vi har givit. Men som sagt, jag bara reagerade på hur olika belastningen var på olika delar av sjukhuset. Tack Anna, nu var det Per. Ja, den här rubriken heter ju Sjukvård i kris på grund av politik. Och att jag då inte har sagt att vi har en väldigt bra personal och så vidare och väldigt goda resultat. Det beror ju på att jag tycker kanske att publiken pekar lite grann åt ett annat håll. Och jag vill då komma tillbaka till det här med vad vi
detta rika land anser oss kunna lägga ner på sjukvård. Och jag vidhåller att vi lägger ner för lite pengar på sjukvården. Vi skulle kunna öka till exempel till 10% av BNP. Det skulle inte drabba särskilt många människor faktiskt att göra det. Och då skulle vi ha råd med framförallt att vi kunde göra någonting åt sjukvården och omvårdnaden under de sista åren i livet. Därför att vi får ju hela tiden höra och se de här rapporterna på tv och läsa i tidningen om hur man inskränker, man stryker tjänster och olika privata bolag som styrs kanske då av riskkapital och så vidare inte sköter sig när de har tagit över delar av den här vården. Och hade man pengar och att man inte var lika snabb med att lämna ut det här på entreprenad så tror jag faktiskt att vi skulle få en bättre vård. Inte minst för de gamla. Ja, nej, jag kan köpa det med 10%, absolut. Men då ska det också följas åt av att man gör det på ett sånt riktat sätt på de här områdena som du säger. Och inte ja, det är bara att följa prioriteringsutredningen. Ja, just det. Men det var just det. Man kan ge sig på att om man liksom det kommer lite mer pengar så är det några starka som ändå gör att de inte kommer till precis de här grupperna. För att det är ju också så, dessvärre så att de länder som satsar mycket mer än 10%, 14% som i USA och i Schweiz och så vidare så blir det inte bättre vård utan det, dessvärre. Det blir bättre omvårdnad men det blir absolut inte bättre vård utan då kommer det andra incitament med. Så det, man måste ha, i så fall måste man nog, då måste det vara någon som verkligen håller efter och ser att det kommer till det som man har tänkt sig att det ska komma. Ja, absolut. Och då kommer vi in på de här budgetsystemen och evidens och så vidare. Och där tror jag att vi är helt överens. Att man måste se till att man satsar på sån vård som vi har evidens för. Och så men då måste vi ha med oss primärvården. Och då måste primärvården bara ställa upp på att de definierar sitt uppdrag. Ja. Vad är de till för? Och hur ska man följa det? Och det har varit ganska... Och vi kanske inte ska ha fri etablering utan Nej. Vi ska titta efter vad behövs de inte, vad de vill vara. Nej, exakt. Då. Precis. För att det är ju, där är ju Sverige inte bättre än vilket u-land som helst. Att kommer det mera pengar så är det väldigt lätt att de går till nyare och finare apparater istället för just den här typen av vård. Tyvärr. Tack. Anna. Kanske bara en kort kommentar. Jag nämnde det här med att vi plötsligt var ute på marknad och skulle konkurrera med privata laboratorier som vi tyckte tog de enkla testerna och det kostade betydligt mycket mindre. Jag har funderat över den här frågan som blir så stor, tror jag, inför valet i höst. När det gäller alltså, ska vi säga, landstingsvård eller privatvård. Och tänker ju själv på min egen erfarenhet hur svårt det var för oss att konkurrera. Jag har en nära släkting som i många år vårdades på ett hem för dementa. I många år. Han hade en sjukdom som också innebar att han var förlamad. Och jag tyckte vården var fullständigt makalös där. Då visade det sig efter många år när jag såg vad det stod på en av flickorna. Underbara personer. Carema. Och så sa jag, va? Är det här Carema? Det är ju så dåligt. Och så upptäckte jag att det hade varit så fantastiskt bra. Och då tänker jag så här att det är så lätt när man skriver i tidningen om någonting att vi tror att det här gäller. Och vad som gjorde mig oerhört irriterad, men jag har nämnt här någon gång på Katarina. Det är när någon sa till mig, ja men, det var faktiskt min dotter. Men mamma, det är inte klokt, de väger till och med blöjorna. Och då sa jag, det är fantastiskt bra. De vill veta att patienten har fått i sig tillräckligt med vätska. Och då blir det så här i tidningen att man kan inte värja sig som person som vet vad det handlar om. Och det är så lätt att det driver iväg. Jag vill inte att det ska bli en stor fråga, men det är en del av frågan när det gäller hur vi spenderar våra pengar. Men naturligtvis också hur vi prioriterar i fortsättningen. Men jag är livrädd för de här ryktena. Gör att folk får en uppfattning som är helt på tvären. Ja, nej, men precis. Jag tänkte just säga det, att just det där med blöjorna, det är ju, alltså ingen egentligen hade ork att sätta emot varför man vägde de här blöjorna. Som sagt, det var ju faktiskt inte för att man skulle spara
på blöjor, utan det var för att se att folk kissade ordentligt för att de hade fått i sig vätska ordentligt. Det var jävligt god vård. Väldigt bra vård. Så, och det finns ju liksom både, alltså inom de här som får kritik, så finns det både bra och dåliga. Dåliga exempel. Och det, men det är klart att det styr ju fel om man får styckepris. Va? Och då kommer jag faktiskt ihåg när man införde 7 kronan. För då sa de så här, då kommer det gå så här, sa de. Och jag tyckte det var jättebra att 7 kronan infördes. För som ung läkare så kom jag plötsligt, jag fick en häftig lön, men jag blev inte ta betalt av patienterna och stoppa upp dem i, hålla reda på de skatterna. Utan allting skötte sig automatiskt, det var hur bra som helst. Men vad som hände då var att från ena dag till den andra så gick de här många besöken, de här åtgärderna som var enkla, som tog 2 minuter, 1 minut, mäta blodtrycket eller kolla hur bra det här antikoagulantia-behandlingen var. Den gick från överläkaren till underläkaren. Idag händer samma sak. När folk skrivs ut från sjukhuset och har fått den här nya medicinen som ska skydda för blodpropp, som man inte behöver gå på kontroller, och som kommer till de här ställena där man har laboratorier, där ställer de tillbaks dem på de här baran för att det ska komma x antal gånger extra. Det är helt sjukt. Tack, nu var det Per. Ja, nej, men jag förstår väl att det finns bra område och vård som är privat, men det, jag tycker att problemet är att man inte har tänkt efter ordentligt och tagit det lite lugnt, därför att väldigt mycket av det som har gjorts sen 90-talet när man har privatiserat på olika sätt, det är att man har gjort utifrån ideologiska utgångspunkter. Man har inte i första hand tittat på vad som är god vård, utan man har gjort det därför att vissa politiker tror på att man kan föra in marknadstänkande i sjukvården, vilket jag är väldigt skeptisk till. Men om jag bara får säga ett par saker vad jag tror är god vård. Va? Så det första är att det ska vara kompetens. Och de som har den här kompetensen, de ska göra det som Nina sa nyss. De ska hålla sig till det de kan. Vi ska inte ha läkare som har sina egna läkarsekreterare. Utan vi ska ha kvar till exempel läkarsekreterare. Det andra viktiga är kommunikation. Att man kan prata med varandra. Att läkaren ger patienten tillfälle att tala ut i lugn och ro och också kan förklara för patienten, kommunicera den medicinska kunskap och de överenskommelser som man måste göra. Och det tredje är kontinuitet. Vi ska inte ha hyrläkare som springer hit och dit, utan man har faktiskt rätt när det är praktiskt möjligt att få träffa samma doktor gång efter gång, så att man slipper dra sin sjukhistoria på nytt varje gång. Och det fjärde är att det ska vara tid. Man måste ge sig tid, inte minst i öppenvården, som vi har talat så mycket om, Nina och jag. Det finns ett nytt begrepp som heter personcentrerad vård, där man betonar att patienten måste först få tala till punkt innan läkaren går in med sina ledande frågor och försöker styra patienten mot en viss diagnos. Låt oss lyssna i lugn och ro. Det sparar man i längden väldigt mycket tid på. Kontinuiteten är ett jättestort problem och det kostar väldigt mycket. Det blir mycket fel bara det skälet. Och man kan inte bara skylla på hyrläkarna, utan det är det med schemat och att man inte sätter in läkarna är inte en del av personalen på en avdelning, utan man har andra system. Så det finns mycket sådana där grejer som inte styr åt rätt håll. Och att man inte har sett till att det här med att man får följa sin egen patient, utan att man ska vänta sig. Det var ju det som gjorde att man kunde hindra en del komplikationer, att man följde sin egen patient. Man sa till patienten, kom tillbaka då och då, för då vill jag se hur det går. Nu är budet att man ska inte säga någonting annat än att kom tillbaka, ring när du behöver. Och då kan det vara alldeles för sent. Och då ringer kanske fel personer. Det är det som inte behöver som ringer kanske. Och sådär. Så att man har inte utnyttjat de kunskaper som man egentligen har för hur man ska hur man ordnar en bra vård faktiskt. Tack. Nu märker jag att det sjuder av liv ute i auditoriet. Jag säger semikolon till panelen så här långt. Och nu kommer vår programsekreterare Jan-Olof Fors
att gå runt med mikrofonen. Och grundregeln är då att man ska ställa en fråga, helst inte hålla ett miniföredrag. Men det är trevligt om man säger sitt namn, det är för att minska anonymiteten. Så säg ert namn och ställ en fråga. Och sen så kommer vi att gå tillbaka till panelen igen om en liten stund. Varsågoda. Och håll gärna mikrofonen som en glasstrut så hör också alla frågan. Ja, mitt namn är Hans Lumér. Jag är gammal doktor som började läsa medicin 1945. Så jag har en ganska lång erfarenhet och sjukvård. Och jag tänkte inte ställa en fråga, men jag tänker heller inte hålla en föredrag. Däremot så är jag tveksam till rubriken ikväll. Är sjukvården i kris? I så fall har den alltid varit i kris. När jag började läsa medicin som sagt 45 och sen blev läkare och så småningom slutade som överläkare på medicin på Sabbatsberg och chefläkare i Stockholm här. Så har varje år, om man går efter pressen och går i dagens läge, går efter tv, så är sjukvården ständigt i en kris som kommer att öka hela tiden. Varje år så kommer det ett reportage om att vi klarar inte sommaren. Patientsäkerheten är i fara. Och så det är naturligtvis ingen klinikchef eller så som vågar hålla med om att de tror att man ska överleva även den här sommaren. Det går bara inte att göra. Det kan man inte klara inför personalorganisationer och personal och så vidare. Utan alla håller med. Och sen konstigt nog så har vi överlevt alla sommar och pisse sedan 45. Det kan jag inte tycka. Och det går mycket bättre än man skulle kunna tro. Därför det finns en inboende förmåga till att anpassa sig. Ja, det finns mycket naturligtvis till att säga det, men jag vill bara säga två viktiga frågor. Vad du gör i SBU, att värdera kvaliteten av sjukvården, är oerhört viktigt. Och när Per Gersen säger, vad får vi ut av de 80 miljarderna för psykiatrin? Det är ett stort frågetecken. Det tycker jag ni ordentligt ska utvärdera på SBU. Tack. Och vi kanske har någon replik från panelen? Vi håller på. Med psykiatrin. Ja. Och jag heter Hans Gyll och jag tänkte bara fråga, vad ser ni för lösningar på hyrläkarfrågan eller hyrläkarproblemet om det nu är ett problem? Hur kan man komma till rätta med det? Vi tar det direkt eller? Alltså jag tycker faktiskt att man ska vara ganska stenhård där. Och Läkarförbundet får faktiskt inte säga pusha för det där. Nej men alltså det om det inte erbjuds några tjänster så är det ingen som tar dem heller. Men sen är det också ett problem om vi är i Stockholm och uppe i Norrlands inland. Har man den möjligheten där också då att säga nej? Ja, alltså det finns ju mycket livskvalitet och allt möjligt annat som fördelar med att vara doktor ute på vischan där. Alltså det man kan få, det kan man, ja, det, nej, jag köper inte det. Alltså ett problem är ju att de här hyrläkarna får så väldigt mycket mer betalt än de vanliga doktorerna. Och det tycker jag är, ibland har de skamligt höga löner. Sen är det ju inte så lätt naturligtvis det här med läkare i glesbygd eftersom man numera så jobbar ju både man och hustru i en familj. Så att om den ena flyttar ut så måste den andra också få jobba. Så att det här är ett problem och det menar jag att det skiljer Sverige från många andra länder som vi jämför oss med just med sjukvårdskostnader. Att i Danmark är det ju nära till allting för att inte tala om Holland. Men vi har de här väldiga avstånden. Och samtidigt så säger vi att vården ska vara jämlik. Ja men satsa då för helskotta på helikopter och ambulanser och vad det är för någonting. Så att det blir på det viset som ni har sagt till riksdagen att det ska vara. Så har vi någon hand här. Där nu ser jag. Mitt namn är Anna Tegund. Jag har en fråga som jag har funderat på väldigt mycket de senaste åren. Det är en stor fråga.
Därför det tar lite tid att ställa den. Jag jobbar på ett statligt verk och den här utvecklingen som jag ser inom sjukvården, det känner jag igen. Och jag tror att det är någonting som sker i hela den offentliga verksamheten i Sverige. Om man skulle skära ner verksamheten så ser man att det utvecklas mot att det är färre och färre som jobbar på golvet. Undersköterskor, handläggare, medicinsk personal. Samtidigt som fler och fler anställs på olika chefspositioner. Och hierarkin växer bara. Och just det här med new public management som har införts i Sverige för kanske 10 år sedan. Som utan någon påverkan från politiker, utan någon stora intresse från massmedia. Det har påverkat väldigt mycket hela den offentliga sektorn. Och de resultat som jag ser, det är det här att jag som tjänsteman har ett samtal på 20 minuter som jag måste dokumentera under 2 timmar. För några år sedan så hade jag 1 timme för samtal som det tog 1/2 timme att dokumentera. Och jag tror att det är liknande inom sjukvården. Och det som sysselsätter mig väldigt mycket, det är varför vi som jobbar som läkare, sjuksköterskor, undersköterskor, handläggare, tjänsteman. Varför protesterar vi inte? Det går mot allt sunt förnuft. Vi ser att det blir sämre kvalitet på det arbete vi gör. Vi mår sämre och sämre. Det är många av mina kollegor som går i väggen. Och samtidigt den där hierarki, de tittar aldrig neråt, utan deras uppgift är att rapportera uppåt och leda uppåt så att våra politiker ska få de där fina siffror som inte stämmer med verkligheten. För att hos oss mätt instrument ändras hela tiden, så det går inte att jämföra kvantiteten ens för några år sedan mot det som sker idag. Och jag tror att den här utvecklingen ser vi överallt. Men varför tillåter vi det här? Finns det inga verksamhetsideal längre? Varför tar vi inte ansvar som medmänniskor, som medborgare, som yrkesmänniskor? Varför har det blivit så här i Sverige? Förklara det för mig. Ni har bott längre i det här landet. Tack för din kommentar. Jag önskar att jag kunde svara på det. Jag gjorde den här lilla kommentaren att när jag började på Serafina Saletten en gång i tiden så gick jag till intendenten. Det var så en person och klinikföreståndarinnan delade ut pengarna. På Huddinge sjukhus så byggde jag. Det var stort och det var fint och vi var många och behövde man mera pengar så fick man det och behövde man större lokaler så byggdes det ett nytt hus. Men sen under tiden så har den här ledningsapparaten och staberna svält på ett sätt som vi inte har kunnat bromsa. Jag undrar var vi skulle ha sagt stopp. Vid ett tillfälle så var det någon skulle titta hur vi hade på laboratoriet och tittade in i ett rum där 3 av våra överläkare delade på ett rum och med väldigt papper. Varsin skrivbord hade de. Och där varenda person i de här staben hade sitt eget rum. Det var mycket märkligt. Och de sa, är det 3 som sitter i det här rummet? Ja, så är det. Och att man inte då reagerar, att man inte gör revolution och säger, visst kan vi effektivisera, men man måste skära ner på administrationen. Samma sak, jag har också varit mycket på Karolinska institutet i mitt år. Under mina år. Från början så hade vi liksom, rektorn hade ett litet kansli och rektorn var dessutom aktiv forskare på den tiden när han eller hon inte var rektor, han på den tiden. Nu har de inte plats, de bygger nya förvaltningshus för de här personerna som ska leda organisationen. Jag kan inte svara på var det var som någonting gick fel, men visst borde vi ha reagerat. Det är bara det att det kommer en punkt. När du inte har tid att reagera, när du inte har ork, när du tänker, fasiken också, jag struntar i det här, någon annan får göra det. Men några av oss har nog varit ganska mycket av fanteribler tror jag, men man har inte haft mycket för det kan jag säga. Men du har helt rätt,
när det gäller att effektivisera i vården eller i statsapparaten eller överhuvudtaget offentliga förvaltningar, så måste det bli en revolution. Ska vi ha en orange eller grön eller vad ska vi ha? Någon slags revolution för att få en ändring på detta. För att inse att man kan inte bara sätta press på de som är på golvet. Men det är väl det som läkaruppropet går ut på lite grann, att man försöker skruva på det här. Att det finns ett, det börjar finnas en känsla av att nu har det gått för långt, nu, så här kan vi inte ha det, för att vi blir liksom inte, man kan inte sköta sitt jobb som man vill sköta det. Får jag bara säga en sak då, de här systemen kommer i allmänhet från Pentagon och bilindustrin. Och det betyder att man har fört över budgetsystem till en helt annan verksamhet än där de en gång uppstod. Det skulle ju naturligtvis kunna ha gått bra, men det har ju inte gjort det. Va? Men samtidigt så måste man ju framhålla att vi kan inte ha en sjukvård som kostar mellan 9-10% av BNP om vi inte har några styrsystem och inte försöker mäta resultaten, för då kommer vi tillbaka till det här gamla systemet där det var den överläkare som hade längst kö och som skrek högst som fick pengar. Utan vi måste ha utvärderingssystem. Men sen det här med att läkarna sysslar så pass mycket med administration. Jag ser ingen annan råd än att man säger att okej, ni får ägna en halvtimme eller en timme per arbetsdag åt administration. Sen sätter vi punkt. Och inom den tiden så får ni göra allt det som era huvudmän säger att ni måste göra. Men ni får inte svälla som ni har gjort. Bengt Persson, jag började läsa medicin lite senare, 51. Jag var 40 år som barnläkare i Stockholm. Jag har läst den här boken också av Zaremba och är oerhört beklämd. Och jag undrar över hur ni ser på Public New Management, som är ett fruktansvärt styrsystem och som också har nyttjats för att missbruka DRG-systemet. Och som är extremt allvarligt. Så jag instämmer i att styrsystemet är åt pepparn. Ja, men det kan man bara hålla med om faktiskt. Och DRG till att börja med, det baseras ju på ett ganska litet urval. Och var egentligen till för att följa upp, inte för att budgetera. Så men det är bara en sån där grej. Man har, då gör man ju pengar på det. Ja, exakt. Och New Public Management är ju alltså där varje enhet blir så liten som man inte har möjlighet att se till helheten, gör ju då att man alla optimerar för sig själva, så att om och när den medan patientens passage i vårdsystemet, den tas ju inte hänsyn till alls, så det blir väldigt mycket energiförluster. Och det alltså jag har tyckt alltså, men det är också konstigt att det är ingen som liksom säger det, för att i marknaden så är det ju två parter som förhandlar med varandra. Och då kan man ju verkligen vara en kund och gå till någon annan. Men så här är det ju tre parter. Och det är klart att om det är andras pengar som man rattar runt eller inte rattar runt, då blir det en helt annan situation som det här håller absolut med. Och det kan man väl också säga att från Handelshögskolans sida så är man precis lika kritisk. Men där kan man ju faktiskt ändå också, det kan jag också vittna om, att när man försöker säga det till landstingspolitikerna till exempel, då har de inget bättre att komma med. Och då är det är många, det här är också en sån där situation där åtgärden är så, jag tror att det känns övermäktig, man orkar inte ens, de orkar inte heller ta i det. Och det är klart att det måste man på något sätt ändå kräva att de gör det, men det är svårt. Det är svårt och det finns inte den orken. Den kompetensen också kanske. Jag tänker på, om man inte hade landstingen, om det skulle vara så att man valde sitt eget försäkringsbolag, det var en tanke som man hade gjort tidigare i USA, där man sätter försäkringsbolagen mot varandra istället för att ha ett landsting. Och i morgon, det blir samma sak. Det blir fruktansvärt dyrt. Det har ju inte så höga kostnader. Och då kommer kryllade amerikanska byråkrater som ska mäta allting. Och du har 15 blanketter att fylla i. Ja, men de måste väl mäta allting? I Tyskland fungerar det ganska bra. Vill du ha mikrofonen?
Ja, alltså i Tyskland så är ju systemet, där har man ju Krankenkasse. Där patienten själv väljer vilken Krankenkasse man ska vara. Och Krankenkasse i sin tur köper sjukvården. Och de har en bra sjukvård i Tyskland, inga köer. Och jag har bara kommenterat om att 10,9% av det. Jag har bara kommenterat att de ser väldigt stor förväntan och har börjat ett stort ett samarbete med våra kvalitetsregister. Ja, kort fråga. Ni tangerade ju det hela tiden när nu ska vi avskaffa landstingen. Det är inte att man kan ersätta dem med försäkringsbolag, det tror jag inte på. Men kanske, Per var väl inne på detta lite grann, att ojämlikheten delvis beror på landstingen. Ja, alltså det är klart, det beror på vad man får istället. Va? Det är inte säkert att om staten har alla... Det var ju en gång i världen när staten hade hand om alla mentalsjukhus, man hade hand om universitetsklinikerna och så. Man får nog passa sig lite grann va, så man inte får någon stor elefant som försöker styra alltihopa. Men det är mycket möjligt att man ska avskaffa landstingen i dess nuvarande form. Det är möjligt. Jag heter Isabella. Jag skulle bara fråga två saker. Det ena är, det var ju ett politiskt beslut att sälja ut apoteken. Och då undrar jag vad läkarna tycker om det. Jag som konsument tycker det är förskräckligt och all trygghet är i alla fall borta. Och det andra är, jag har nog missat något, men finns det svenskar som har privata sjukförsäkringar? Ja. Jag rullar med. Jag tror det är... Nej, det handlar om prioriteringar, för att vi är lite grann inne på det. Jag tänkte att vi kunde komma tillbaka. Ja, men kan vi inte prata om det här med apoteken lite kort bara? Att om det är så att det betyder att man får apoteken ut i glesbygden genom det här systemet, så är det okej. Okay. Men vi har väldigt många apotek i Stockholm som konkurrerar med varandra med dålig lönsamhet. Och de har svårt att hålla sortiment. Och är man doktor och ska ringa in recept, så är det väldigt mycket krångligare att komma fram och till recepturen på de olika apoteken. Så jag tycker inte det var någon bra reform. Men man får väl utvärdera den. Nej, jag håller med. Alltså, apoteken funkar ju ganska bra och man kunde ha kanske på något sätt hittat ett sätt att kunna distribuera i glesbygd. Jag har inte varit på den här lösningen. Så att, likaväl, det är tur att Systembolaget har en alkoholpolitik som kräver att det finns ett systembolag. Annars skulle man göra samma sak med dem. Jag står då och min uppfattning är att landstinget har överkvalificerat sjukvården och ska läggas ner och man för över pengarna till respektive sjukhus för egen administration. Jag har haft dessa samtal med doktor Preben Fix i Engelbrektskyrkan där som har varit rådgivare, så att med 60 års erfarenhet får jag hålla mig till hans ord. Han är numera avliden och jag väljer att framföra det i detta sammanhang. Så jag tror att med en skyldighetslagstiftning där man verkligen ser sitt uppdrag som skyldighet, ger det otroligt mycket möjligheter att börja ägna en massa energi åt att organisera om sjukvården där det finns andra saker som mycket snabbare kommer till åtgärder som kommer de som behöver det till godo. Jag tror att det är alldeles för onödigt att göra så här. Jag tror att däremot att ha 289 kommuner, det är ju bara, och 21 landsting, det kanske är för många enheter. De måste kanske jobba ihop sig i regioner eller någonting sånt. Men det, så att det finns någon sorts mitt emellanväg, tror jag faktiskt. Som inte kostar en stor lagändring, grundlagsändring och så vidare. Utan man kan liksom jobba. De små stegens tyranni kan ibland gå åt rätt håll. Elisabeth Ankarkrona, ja, jag ville bara besvara din fråga om du trodde det var några som hade privata sjukvårdsförsäkringar. Och då kan jag säga att
Det är många, många arbetsgivare som tecknar en privat försäkring för sina anställda. Och det är väldigt dyrt att ha en medarbetare som blir sjuk. För det första får arbetsgivaren stå för lönen de första 14 dagarna. Och sen har man ju stor förlust av att man inte har en medarbetare på plats. Även om man efter 14 dagar får sjukpenning och bara betalar kanske en viss löneutfyllnad. Men det är väldigt vanligt i Sverige idag att arbetsgivare tecknar privata sjukvårdsförsäkringar för sina medarbetare. Och man kan, jag har egen erfarenhet, man kan få komma till sin läkare dagen efter. Det är otroligt effektivt, det är min erfarenhet. Så att jag har, skulle verkligen säga, att det vore en stor fördel om möjligheten att komplettera landstingens sjukvård med privata sjukförsäkringar. Det skulle gynna väldigt, väldigt många. Och det skulle göra det lättare för många personer som kanske är i en ålder när man inte är kvar i arbetslivet att komma fram fortare i köerna, för att köerna avlastas genom att försäkringar täcker in de som är i arbetslivet till exempel. Ja, får jag säga en sak då? Jag förstår det här problemet och att det kan vara en väldigt fördelaktigt för en arbetande befolkning. Men i så fall måste vi börja diskutera grunderna för vården. Ska det vara efter behov? Eller ska det vara därför att vissa människor så att säga är mer lönsamma som friska eller sjuka än vad vi gamla är? Det är okej då, låt oss ta den diskussionen. Men vi kan inte bara springa förbi den och säga att vi ska ha en massa privata sjukförsäkringar som ju innebär gräddfiler till vård. Hans Persson, hjärtläkare på Danderyd. Dels vill jag säga att Nina har jag gått i skola hos, så jag vill bara intryga att hon är inte en vanlig byråkrat. Jag tycker det är ett jättespännande samtal och jag tänkte lite grann på det här med hjärtläkeriet. Det är ju väldigt delvis framgångsrik, har verkligen åstadkommit hälsa i långt stor utsträckning. Men det är ju väldigt sant, det är väldigt tekniska med de korta och effektiva vårdtiderna vi har. Så att en del av det här lindra, bota, trösta, då kommer de här andra sakerna lätt bort. Och det är inte lika lätt med evidensen där, om man säger så. Och hur kan man komma åt det? För jag tror att det har en tendens att falla bort först. Jag är väldigt intresserad av samtalet och kommunikationen med patienter. Det tror jag många är. Men hur ska man åstadkomma det? Det blir lätt det teknokratiska även, ja, som ersättning. Ja, men jag tror, jag håller med dig och jag tycker att det var liksom det som var det riktigt roliga med när man hade med patienter att göra, så var det just att på samtalet man kunde försöka nischa in det till så det passade för vederbörande. Och den här lilla artikeln som jag skrev i Läkartidningen gick ut på det, att den här min skidguide då, han fick inte, det var ingen som förstod hans behov och därför gick det inte så himla bra till att börja med. Och det är ju först då som vården fungerar, när man har den här kommunikationen, så man verkligen förstår varandra. Och jag tror väl egentligen att, det är nästan något som slutord, men jag tror egentligen vad som behövs, det är att man faktiskt tar sig samman inom både med de olika patientorganisationerna, inom de olika personalkategorierna och börja snacka mjuka värden, alltså hur ska man förhålla sig, vad är det för någonting, det låter ju hemskt när man säger det, men moralisk upprustning egentligen, utan att man blir någon maranata människa för det, va? Jag kommenterar gärna, jo, det här med kallet som du pratade om, det instämmer jag också i och så, men vi har ju startat en palliativ hjärtavdelning just för att plötsligt har det blivit en ovanlighet att prata när vi inte längre kan göra någonting, och de unga är så teknokratiskt inställda och kan så mycket med den här tekniken att man inte längre är van att se någon dö. Så nu måste vi återuppfinna det som ni faktiskt var naturligt mer inställda på, för ni såg det mycket mer. Men det har varit också då en lång process att få till en sån avdelning, och där måste man ju stå upp för det på professionens inställning. En kort kommentar. Att drabbas av hjärtinfarkt och komma hem efter 3 dagar och liksom veta att man kanske fortsätter vara frisk.
Det är naturligtvis ändå en stor händelse för en person liksom att få ett cancerbesked eller något annat. När det är 100 som dör på en gång, då blir det krisgrupper eller något sådär. Finns det någon motsvarighet till en person som är den som pratar med patienter som är i kris? För det är ju lite grann, det var psykiatri tidigare, men det här är naturligtvis det lugna samtalet med en doktor eller en sköterska som vet vad det handlar om. Lika viktigt. Ja, det finns ju team och det finns ju kuratorer och det finns ju liksom resurser, men på något sätt så, ja, det skalas ju bort alltså, det gör det, visst. Och det här med andlighet och det är ju inte så självklart längre och folk är inte vana att ta de här orden i sin mun och sådär, så att det finns mycket att göra. Jag heter Lillemor Wachtmeister och jag är som Erna också en Huddinge-person en gång i tiden, KI, professor i optometrik. Och ögon och synen är en väldigt viktig del i människans liv. Så vi har ju tyvärr inte alltid kunnat bota utan varit tvungna just att lindra och så vidare. Och där har vi varit väldigt väl medvetna om att det behövs just ett samtal. Och att patienten, den enskilda patienten, tas om hand för enskilt samtal. Och det har ju ofta varit kuratorer som vi har haft ganska fint samarbete med. Jag vill bara lägga till det. Det finns fortfarande. Jag tänkte säga, Lillemor, de här läkarna på neurologavdelningarna tidigare, de hade samma problem. Egentligen ingen möjlighet att bota. Utan de fick ju då en kompetens, kan man säga, att hantera den kroniskt sjuka patienten. Eller någon som det går ut för. Så, har vi någon ytterligare fråga om han här? Jag tänkte också ställa, vi var inne på det här med psykiatrin från början och antyddes också här att det kostar otroligt mycket pengar, men vad är då, hur ska ni se, vad är problemet där? Varför går det åt så mycket pengar men det blir inte, resultatet blir inte så gott? Ja, men det beror på att det har varit möjlighet att komma längre när det kallas det som kallas för evidensbaserad medicin. Det har ju varit lättare i vissa områden, svårare i andra områden. Men nu börjar det ju finnas metoder för att både undersöka och också pröva och liksom börja sortera upp psykiatrin som man, alltså förut så var det nu finns det flera olika sorters depressioner, det finns flera sorters schizofrenier om man tar psykoserna och sen har man då de här alltså psykiska besvären som är en annan, som kanske är mer en civilisationsfråga som man inte kanske ska ta i samma svep, men som kräver en annan kompetens att kunna hantera. Och där är jag menar, det är klart att den här polariseringen som var mellan de här olika synsätten som nu börjar, när man, nu börjar de kunna prata med varandra, men ett tag så kunde ju, alltså de som trodde att, menar på att det fanns en biologisk mekanism som spelade roll och de som sa att det alltid hängde på de sociala förhållandena. Nu börjar man kunna se att båda mekanismerna finns och att man kan börja prata med varandra också. Det fördröjde ju det hela naturligtvis. Så att, men det är klart så är det ju med vetenskapen och hjärnan är en svår del att undersöka. Så att det är lättare kanske med något som man kan mäta på utsidan på skinnet och så. Ja, får jag säga någonting om psykiatrin bara? Att, det är ett problem på många sätt naturligtvis med organisation och så vidare. Det var ju så att man stängde mentalsjukhusen för ett par decennier sedan och då skulle ju de här kroniska patienterna skulle få särskilt boende eller egna lägenheter och så vidare. Men man stängde innan man hade byggt ut det här systemet som skulle ta hand om dem. Så att det blev fel på väldigt många sätt. Va? Sen är det så här att det stora bekymret tycker jag med psykiatrin är att psykiatrisk forskning som en gång i tiden var ganska bra i Sverige, den har deklinerat betydligt på de senare decennierna. Man har sjunkit i sådana här citeringsindex och de pengar som går till psykiatrisk forskning har minskat mer än inom andra områden. Och om man jämför med cancer kostar ungefär hälften av vad de psykiska sjukdomarna kostar per år. Medan cancer får ungefär 10 gånger så mycket pengar till forskning som
som de psykiska sjukdomarna. Så man måste alltså börja, tycker jag, från kärnan i ett ämne, i det här fallet psykiatri, och bygga upp en bra forskning. Och jag tror vi skulle kunna göra det om man bara fick de möjligheter som man kunde starta. Men tror du inte att just det här tjafset som var, att det spelar det är inte helt borta, va? Men det är mycket bättre nu. Jag heter Kjell Henriksson. Hörs det någonting? Och jag är gammal överläkare i gynekologi. Och nu är jag 80 år, så att jag har inte någon färsk erfarenhet. Men jag talar med mycket folk som jobbar i sjukvården fortfarande, kollegor. Och jag tycker en sak som ni har glömt i det här är kanske den uppgivenhet som möter en bland läkare och annan vårdpersonal i sin situation. Man kan inte påverka sin arbetssituation. Och det här, jag tror inte man kan få någon ändring på något system så länge man har den här hopplösheten i. Jag vet inte, vi måste komma åt den. Men det måste vi göra om vi ska få en ändring på det här. Så länge folk inte tycker att det är något lönt att göra någonting extra, att tänka på hur det ska bli bättre, då blir det inte bättre. Man bara håller undan och så går man hem. Och så allting extra är bara jobbigt. Ja, det är inte någon politisk fråga. Men det kanske det är. Jo, det är precis det. Politiken är dåliga för det. Ja, men det är en arbetsmiljöfråga. Ja, det är en arbetsmiljöfråga. Ja, det är en politisk fråga. Ja. Ja, men vi försökte då, när jag ledde något som heter Delegationen för ökad samverkan inom den kliniska forskningen, som hade då till uppgift att försöka, ja, därför det var också ett område som hade då tappat i betydelse, eller tappat i inflytande i världen, från att ha varit ganska framstående i den skandinaviska kliniska forskningen, så hade det sjunkit. Då försökte vi skaka fram vad det var som karaktäriserade den bra kliniken, eller det bra laboratoriet, eller där det funkade. Och då kom man ju fram till att det var just det här att man var en ledare som kunde förhindra att man fick de här uppgivenhetskänslorna. Och det var inte så mycket att det var pengar och några andra grejer, utan det var liksom den, så att säga, interna miljön som spelade roll. Och då var det så att de var kunniga, hade tydligt mål, hade gott humör och var generösa mot varandra. Enkelt. Jag funderar, det här, förr i tiden så var det väldigt många som ville jobba i vården. Och jag kan inte förstå nu egentligen att någon vill läsa medicin och bli läkare. Och jag har ju lärt oss, fast det är fortfarande väldigt många som vill det. Jag har ju lärt, men det är svårare att komma in på juristlinjen, tror jag, med att läsa medicin. Och när det gäller lärarutbildningen så hoppas man ju då att fler ska bli lärare. Men det är självklart att det här är ett problem. Så det som har drabbat skolorna kommer också att drabba sjukvården, om det inte blir en ändring. Tack, Anna. Per, jag skulle ställa en fråga till dig. Du antydde i början här att det fattas beslut av riksdagen och sen så bromsas det upp av landsting och kommun. Det låter som ett allvarligt kommunikationsproblem, strukturellt problem. Vad beror det problemet på, tror du? Ja, men det beror ju på då att, om man ser det från landstingens sida, att de har ju besparingskrav på sig hela tiden. Och de måste ju se till att just deras budget går ihop. Och samtidigt som då de här målsättningarna finns på riksdagsplanet. Och det måste ske en, man kan väl säga väldigt kort, att politikerna måste så att säga stå vid sina värderingar. Har man sagt till exempel att vård ska ges bara efter behov i första hand, då ska det också vara så. Och sen får de då försöka komma överens på olika nivåer. Det är det ena jag vill säga. Det andra är att jag tycker väldigt många människor som jobbar i vården jobbar i lågstatusyrken. Och så länge som så mycket av vårdyrkena är lågstatusyrken, så kommer vi att få dras med en hel del av de här problemen. Och därför så måste man höja status och höja löner för väldigt många vårdanställda. Tack. Nu ska alldeles strax panelen få slutord här. Men jag vill också kommentera rubriken här. Det är ju så med alla Katarina-rubriker att det är ju inga påståenden. Sjukvård i kris, frågetecken på grund av politik. Det är frågetecken hela vägen.
Så det gör vi ju lite grann för att provocera. För att fler ska komma och ge sig in i hetluften. Nu går klockan och den börjar närma sig 8:30 här. Slutord till panelen och först ut är PCR-chip. Jag har redan sagt min. Du har redan sagt slutord. Då är det Nina. Alltså jag tror att man måste ägna mycket diskussioner i de här professionella organisationerna för att lyfta moralen helt enkelt. Mm. Tack. Adam eller? En kort en fråga som inte har diskuterat. Jag har aldrig varit med om att pengarna har begränsat den vård man ger en patient som behöver. I alla fall, jag har en god vän och kollega som egentligen hade velat skulle vara här idag. Och jag frågade honom vad han skulle vilja säga om han var här idag. Sven Britton heter han, professor i infektionssjukdomar och en av våra huvudmän. Vi tar inte med en ännu nu. New public management ökar genomströmningen och befrämjar kostnadsmedvetandet. Det är bra. Samtidigt lämpar sig inte sjukvården för detta uttalade marknadstänkande. Människor och människors behov är så olika så det går inte att bara räkna huvudet. Men detta management utgör girigheten som vi alla kan lockas av en mycket stor risk för patienterna. Jag tar de lätta, snabba men skyr de omständiga och komplicerade. Och det är också fel tänkt att applicera rena marknadsmetoder på en arena där all verksamhet är skattefinansierad. Men hur tar det goda ur NPM utan att riskera översjukvård där det finns snabba cash och undersjukvård där det går tungt? Det är en knäckfråga som inte jag ser hur den ska kunna lösas i rasket. Men omöjligt borde det inte vara. Jag tyckte att det passade väldigt bra. Tack Anna Möller. Ja, Per nämnde tidigare några grundpelare för god vård. De tog jag fasta på. Det var kvalitet, det var kompetens, kommunikation, kontinuitet och tid. Detta parat med Hippokrates princip. Trösta, lindra och bota. Hoppas vi fortsatt också ska gälla för sjukvården. Med förhoppningsvis större effektivitet. Och vi säger varmt tack till våra inledare. Peter Gershild, Lina Renqvist och Anna Möller. Och varmt tack också till auditoriet för att ni har delat med er av era kloka kommentarer och frågeställningar. Och välkomna tillbaka till Sankta Katarina Stiftelsen, ett forum för öppna tvärtänkande samtal i livsåskådningsfrågor och samhällsfrågor. Tack ska ni ha. Trevlig kväll.